Jag heter Mårten Klingberg. Jag är regissör, manusförfattare, skådespelare. Jag har gjort två långfilmer tidigare, Offside och Cockpit. Och sen har gjort ett gäng Beck-filmer. Det är en dramakomedi. En varm historia, men med både humor och allvar. Om en familj som får en extra stor utmaning. Vi har ju en film som skiljer sig ganska mycket från boken, även om huvudtemat finns där. Men jag tyckte det fanns en stark berättelse om den här unga kvinnan som inte kunde leva upp till sina ideal. Och parallellt med det också en annan stark berättelse om en person som känner en tvingande lust att vara någon annan. Eller vara den hon upplever att hon egentligen är. Och vad hon är beredd att riskera för det av liksom sina närmsta relationer och riskera hela sin familj. Så att det fanns två starka berättelser där skulle jag säga. Ja, men det är alltid en utmaning att jobba med dramakomedi, att göra det både humoristiskt och på allvar. Så att det är som alltid, men det är egentligen detsamma i mina tidigare filmer också. Utmaningen är det att få spelstilen att vara densamma. Även när det är ren slapstick så tar man också det på allvar. Att skådespelarna ska försvara sina karaktärer i varje scen. Så där. Det är den största utmaningen. Så tyckte jag var en utmaning också med Hanna-karaktären som Hedda spelar, att få henne, att man ska tycka om henne. Och då var utmaningen att hennes smärta måste verkligen kännas på riktigt. Gör hon inte det så blir hon bara någon som är bortskämd. Men i Heddas gestaltning tycker jag verkligen hon landade. Och såklart, allt det här med Rolf och hans karaktär också var ju en utmaning såklart. Någonting vi utforskade tillsammans. Jag tror, och nu har vi visat filmer ett par gånger på Göteborgs filmfestival och så vidare, och folk blir väldigt berörda och de skrattar jättemycket. Så att gråt och skratt förhoppningsvis, det är det jag hoppas på verkligen.